Så idag så är det den 1 december och förutom att det innebär att första advent faller på en söndag så är det också 4 år sedan Rainbow Six Siege släpptes. Men det känns inte riktigt som det. Därför att Siege befann sig i beta väldigt lång tid. Jag har för mig att betan för Rainbow Six Siege var åtminstone några månader och den förlängdes faktiskt. I sann Ubisoft-anda så var egentligen betan bara tänkt att vara en marknadsföringsgrej. Men då insåg man att hej, vi kanske borde försena Siege lite. Och det gjorde man också. Man försenade Rainbow Six Siege med några månader. Och egentligen så skulle det släppts i slutet av oktober. Antagligen för att konkurrera bättre med Battlefront som skulle släppas det året. Inte för att det riktigt behövde det. Siege har växt betydligt bättre än vad åtminstone Battlefront 1 har gjort det senaste åren. Battlefront 2 vet ju alla hur det gick med den saken. Så, vem ska vi banna? Vem ska vi banna den? Vi bannar Jackal. Och Ranked var en helt annan sak vid release. Helt annan. Det fanns för det första ingen pick and ban, men de flesta spelare till Rainbow Six Siege vet ju att pick and ban är en drill. Banna dock! Ja, Dolmakara ska bli arg! Banna dock! Så, vi tar en printscreen på det där så att vi kan reta Dolmakara med det. I alla händelser fanns ingen pick and ban. Så även trasiga operatörer kunde missbrukas till all hjärtans lust. Visserligen så kunde ju det centrala teamet i Montreal stänga av operatörer, men jag har fått för mig att det har hänt en gång och det var väl med Lion, vill jag minnas. Det kan också vara så att Lion helt enkelt blev förbi. I alla fall. Så förutom att det också var, får se, vi har en sådan, ja, jag ska ha min AR-testning. I alla fall, förutom det underbart roliga faktum att du då kunde placeras i en ranked match medan den pågick, det vill säga, du vet det som hände i casual. Man kan alltså i en casual match bara placeras i en casual match. Det kunde hända, fast med ranked. Du kunde bokstavligen placeras i en ranked match som var pågående. Det fanns ingenting du kunde göra med den och om det var så att matchen var att laget låg under med 0-3, tough shit. Alltså, det fanns ingenting du kunde göra åt det. Då var du i en match där ni låg under. Och jag har för mig att det här kunde hända i några månader åtminstone innan Ubisoft tänkte till lite och bestämde sig för att one door ways open. Innan Ubisoft faktiskt tänkte till lite och tänkte att holy fuck, det här kanske vi inte ska ha i vårt spel. Andra saker som Ubisoft varit lite. Jag tycker om att de istället liksom bara går rakt på med Rook och pikar. Ah, ja. Vi ska se om vi kan lyckas ta oss in här. Jag är inte helt övertygad om att det går att göra. Vi ligger lite bättre ställning här. I alla fall. Ubisoft bestämde sig i alla fall för att det var någonting de inte ville ha i spelet. Det är bra. Ah, fuck. De var riktigt, riktigt bra C4 där. Har liksom ingenting att säga om den. Hade väl varit att den förhoppningsvis skulle döda Clash då, men som sagt, jag kan inte riktigt säga någonting om det där. Det var en bra C4-kast. Kan inte ens skylla på att de har en carry. Ah, ja. För det har de inte. I alla fall inte någon synlig sådan. Men i alla fall så i Rainbow Six Alpha så var spelet intressant nog betydligt snabbare.
Och det är lite intressant med tanke på att spel Rainbow Six Siege har blivit mycket snabbare med tid. Oj, holy shit. Åh, han förtjänade att vinna den där traden bara för att, men nu kommer han få ett skott av någon. Snyggt. I alla fall, Rainbow Six Alpha var ett betydligt mer snabbt spel. Och som sagt, Rainbow Six Siege har speedat upp en del. Så att tänka sig att det faktiskt är lite snabbare då, det är faktiskt en rätt intressant känsla. Men i alla fall, de saktade ner i betan. Och betan spelade jag på plats på E3 i Los Angeles. Jag var en del av Ubisoft Star Player-program på den tiden. Eller sagt, jag är det fortfarande. Och vi satt då i Ubilounge högst uppe i en skyskrapa. Där fick jag då pröva vad som hade förändrats i Rainbow Six. Jaha, nu plockade någon annan Thatcher. Ja, men då väljer jag Ash då. Så kan jag ta R4 då. I alla fall. Ett annat problem som gjorde att jag överhuvudtaget inte spelade Rainbow Six Siege när det var i alfa. Jag spelade några gånger, men absolut inte ofta. Och det var verkligen att det var hot mic. Det vill säga alla mikrofoner stod på öppna. Det gick visst att ställa över till push-to-talk, men som default var de på öppna. Och du kunde inte muta folk. Jag har en video någonstans på min YouTube-kanal där, från Rainbow Six Alphan, där folk helt enkelt bara hörs liksom i den absolut värsta möjliga sätt. Här håller de på och uppenbarligen, alltså lät som misshandel om ord. I alla fall. Jag kan ta diffusen. Vi får se om vi lyckas kontra deras foul tactics här. Jag är inte helt övertygad. Ash har visserligen inte mycket till hitbox, men jag är inte en... Jag kan inte riktigt dra en fördel av det. I alla fall, vi låter dem hoppa upp där. Vi kan inte rappella där, fan. Det är lite vanskligt att försöka snacka samtidigt som man fokuserar på sig på en rankad match, men det där var en av de våra. Det här fungerade inte som jag hade hoppats att det skulle göra. Jag hade hoppats på en injury i alla fall. Pushing stairs. Fun fact, jag har någonstans runt 160 fps just nu. När Rainbow Six Siege kom ut så hade jag 40. Plane kommer. Jag har gått igenom 3 grafikkort sen. Spelet kom ut. Tango nedkämpad. Bra, vi tog den. Jag har gått igenom 3 grafikkort. Jag började Rainbow Six Siege. Jag köpte en ny dator när Rainbow Six Siege var i beta. Då köpte jag en ny dator därför att min dåvarande dator klarade inte av att köra Rainbow Six Siege på annat än low. Och till och med då
spelade, kördes det dåligt. Ska byta till G36. Bara för att irritera alla, allt och alla. Sen så uppgraderade jag grafikkortet på den till 1060 någon gång 2016 borde, eller 2016 borde det vara. Nu för bara en vecka sen så införskaffade jag en rätt bra rigg med Ryzen processor och 270. Så alla inställningar på max utan ultrapaketet. Och så hög FPS som man kan begära. Jag klagar inte alls över det faktiskt. Den vanligaste frågan jag får, det är dock hur kommer man in i, eller hur kommer det sig att jag kom in i Ubisoft Starplay-programmet? Jag menar, i talande stund så har den här streamen absolut inga tittare. Jag har väl ett mediokt antal följare på Twitter. Men jag kom in där därför att jag hade 2014 gjort en Rainbow Six cosplay. Och den blev uppmärksammad. Och på, det var inte som cosplay-community är nu. Cosplay-community nu är fantastiskt. Det är jättemånga som cosplayar de olika operatörerna. Men på den tiden så, den enda de hade hittat som cosplayade någonting från Rainbow Six Siege, det var jag. Och jag cosplayade inte ens Siege. Jag cosplayade Raven Shield. Det vill säga Rainbow Six 3. Ah, fuck. Hello, Clash. Jag har ingen aning om vad som händer om man kör Clash. Okej, varför är det jag som träffad av det där och inte The Thatcher? Ja, jag vet. Surrender. Down to one friendly. De kommer ut så får de göra det. Som sagt, vill de komma ut så får de göra det. Som sagt, vill de slåss så får de komma till mig. Tänker inte göra det enkelt för. Ligger bra till när det kom till kills i alla fall. De var idioter. Då så, då får vi köra av defensive då. Vem ska vi köra på defense då? Frosty är ett bra alternativ på defense. I alla fall. Så jag trodde att det var en bluff. När de
mejlade om att hörru du, vi vill bjuda in dig till vårt fanprogram och en resa till Los Angeles. Men som tur är så hade jag en kontakt med Siege. Jag hade fått alfanyckeln till Siege av en community manager. Jag kontaktade honom, du, jag har fått det här suspekta mejlet. Det kan väl inte vara funerat. Han bara, ja, det var det. Inte du skulle komma in. Grattis. Då var det bara att planera för en resa till New York eller till Los Angeles den sommaren. Det var en resa jag fortfarande har mycket goda minnen av. Träffade personer som var helt fantastiska. I alla fall så Siege på den tiden var helt annorlunda än idag. Frost var ju inte direkt, var ju inte en karaktär som existerade då, utan då fanns det egentligen bara en av varje, så att säga. Så det fanns bara en Hard Breacher, det fanns bara en av varje, so to speak. Och det intressanta är att det skapade vad som kallades Perfect Assault Team. Och jag har ovanför min dator en plansch som visar Ash, Fuse, Blitz, Thermite, Thatcher i chibi-form. Och det här var då The Perfect Assault Team. Det vill säga de man ansåg sig alltid behöva på anfall. Blitz för att han kunde vara sköld och snabb och irriterande. Fuse för att han kunde rensa rum med hjälp av sina cluster charges. Yep. Ash av uppenbara skäl och Thermite och Thatcher, the golden duo, av samma skäl. Okej, det där var lite väl suspekt. Det är en sak att man bara spray and pray, men det där var lite mer en spray and spray i mina ögon. Det kan vara så att de pingade också, men ändå lite väl passande. Bör kanske säga så att på 4 år har jag inte blivit bättre på spelet. Det känns som att, eller i för sig, det är inte helt sant. Jag har blivit bättre på spelet. Men jag har framförallt blivit bättre på teorin i det. Jag vet vad man ska göra, men att översätta det i handling är inte alltid det lättaste. Å andra sidan, de verkar skjuta jäkligt mycket genom väggen här. Å andra sidan såg ju inte att han var där, så alltid något. One friendly remaining. Vidril har skött sig bra, det är bara det att det finns. Nice. Vidril kommer skjutas bakifrån om man stannar där. Ja, det hade han koll på som tur. Nice! Jag trodde inte han. Jag trodde inte han skulle ta det där. Iron Man. Men det gjorde han, och det gjorde han snyggt också. Nej, men sen så är det också så att det har också ökat antalet spelare i Rainbow Six Siege har också ökat exceptionellt. Alltså, jag vågar inte ens ge några siffror här, men man är uppe i hiskliga nummer. Jag skulle väldigt gärna vilja veta vad siffrorna ligger på. Vad siffrorna ligger på. På liksom varje dag. Men för mig är Siege tillsammans med StarCraft 2 ett spel som jag alltid har på hårddisken. Jag skojar inte med sig det, utan det finns få. Eller framförallt tidigare då hade begränsat med SSD-utrymmen. Så behövde jag nästan alltid rotera mina spel. Och några av de spel jag aldrig roterade på hårdisken, det var faktiskt Siege. Sen har jag hört att det finns folk som säger att men jag klarar mig på bara en terabyte SSD. Vem fan är det? På min nya dator så har jag stoppat i en terabyte SSD.
SSD. Vilket är liksom för de viktigaste spelen. Och sen så har jag 4 terabyte HDD. Och det är för allting annat. SSD är ju, eller fri operativsystemet sitter ju också givetvis. SSD, men ut och vissa videoredigeringsprogram, men ändå liksom det. Jag skulle det första jag kommer uppgradera den här datorn med. Det är faktiskt en SSD. Det kommer inte bli problematiskt. Det går rätt illa till här om någon spränger. De spränger går just sköld. Ah, fan också. Det där var helt legitimt. Bra hål, bra skott, bra allt. Kan inte säga någonting om det där. Alltså Goyos shield placement lämnar en hel del att önska. För han verkar inte ha planerat att någon ska vara i rummet medan hans sköldar är ute. Eller? Det här var ju intressant. Last operator standing. Gott så. Vi kanske ska hoppa över till kamerorna. Se vad vi kan se på dem. Jag börjar undra om vi inte ska köra castle nästa vända. Det hittills verkar fienden visserligen vara väldigt duktiga i att öppna saker. Nice. Friendly victorious. Hostiles eliminated. Nu är det vi som har en carry istället. Det såg inte ut som att vi skulle hamna på en matchpoint. Jag kör no vote och så väljer jag helt enkelt castle. Då kör vi hans UMP. Kan vi köra med bulletproof camera, sådär. Nej, men så, Siege har utvecklats en hel del, och till det bättre skulle jag faktiskt säga. Man har lyckats, eller tjej, det är inte alla ändringar som jag håller med om, men here's the thing. Jag har använt den här jämförelsen många gånger med andra spel, och det är Siege Community Managers har alltid varit bra på att underbygga sina beslut. De behöver inte vara populära. Och många av besluten har inte varit det heller. Men communityt har en sån tillit till sina community managers. Ja, nu satt en capcan på den, så då kan inte jag lika gärna öppna den. Så sätter vi en armor här istället. Men communityt har en sån tillit till sina community managers att till och med de här opopulära besluten egentligen inte påverkar helhetsbilden av spelet så mycket. Och det här är någonting som många av Ubisofts andra projekt behöver lära sig. Ghost Recon Wildlands och Breakpoint jag tittar på er. För är det något spel som under sin process hade behövt utvecklingsprocess hade behövt. Hörrni grabbar, vad ägnar ni er åt här? Vi behöver liksom höra
vad er planering är kring det här spelet. Hur ska det se ut? Allt. Kan ni svara på lite frågor? Den sortens saker, det hade Breakpoint i massor. Det fick den. Och det var så jävla störande, därför att den metodiken som finns, alltså Ubisoft vet om hur man gör sånt. Och en del av mig undrar om inte Breakpoints problem var att de låg för nära Paris. Rainbow Six Siege har för det mesta varit en Montreal-produkt, vilket innebär att de har kunnat, man behöver kontakta dem. Man behöver kontakta dem liksom. Ja, nu kommer de här. Man har behövt kontakta dem via nätet. Kanske till och med på andra tidszoner. Och det ger i sådana fall. Det ger i sådana fall dem en mycket bättre. Oops. Located a bomb. Ah, de går från två håll, fan också. Det ger också då en mycket bättre förmåga för Montreal att säga, hörru ni, nej, det här tänker inte vi göra. Medan man får bilden av att i Paris så har någon chef bara stigit rakt in och sagt att höhö, nu ska ni göra på det här viset. One friendly remaining. Come on. Ökad tid för disable, han borde hinna. Okay, just try, but we can't. Oh! Vad fan gjorde du? Ja. I alla fall så det är svårt att se varför Ubisoft gör om gamla problem. Därför att here's the thing. Ubisoft har gjort de här sakerna tidigare. 2014 så befann sig Ubisoft i princip in the shitter. De anklagades för att i princip bara rehasha sina spel. Far Cry och Assassin's Creed, det var liksom bara rehashes. Jag själv avfärdade Rainbow Six Siege när jag såg det för första gången. Som att, nu har de tittat för mycket på Counter-Strike. Det var det jag sa. Och där hade jag fel. Jävligt fel. De har faktiskt lyckats väldigt bra med att göra Siege till en faktiskt unik och enastående produkt som inte riktigt motsvarar någonting annat på spelmarknaden. Det är därför jag fortsätter spela den. Och jag tror att Ubisoft ligger lite i ligger där igen. Där de liksom tänker att, ja men, vi måste göra på det här viset för att det funkar. Utan att tänka på att, varför att det funkar? Alltså, det finns ett tyskt ordspråk som heter två gånger är det inte en gång till. Och det stämmer så jävla bra in på spelutveckling generellt. Du kommer inte undan med att göra saker flera gånger om det är för identiskt. Och jag hoppas att alltså Rainbow Six Quarantine är för mig ett jättebra exempel på. Och det säger jag utan att veta någonting om det. Vad jag kanske tillägger. För mig så verkar Rainbow Six Quarantine vara ett typexempel på att Ubisoft har en populära karaktärer. De har populär det mesta helt enkelt. De har populär gameplay och allting sånt. De har motor, de har allt. De behöver bara sätta samman det. De behöver bara sätta samman det i ett nytt, i liksom ett nytt sammanhang. Det var Open the Castle Barricade hem. Ska
vara lite hotfulla utan att vara för... Ah fan, vi har förlorat Vigil också. Vigil är... They're smoking here! Kämpade. One guy is Monty. Castle, I think Monty is near you. Yeah, he was. Four eliminated. Mission successful. Jag har ingen aning om hur det där gick till. Ingen aning alls. Nej, men som sagt. Allting jag har hört om Rainbow Six Quarantine hittills är att ja, men vi tar Siege-motorn, vi tar Siege-karaktärer, vi tar liksom allt Siege. Och så placerar vi det mot zombier. Ja, för zombier är verkligen det boken Rainbow Six handlar om. Om ni inte hörde sarkasmen. För det finns folk, jag själv inkluderad, som verkligen, verkligen vill ha ett Rainbow Six Siege singleplayer-spel. Det här är inte ett singleplayer-spel. Gud förbjud att Ubisoft ska återgå till att programmera friendly AI, liksom. Jag vet inte varför, men just det här att programmera friendly AI verkar vara någonting som de spelutvecklare generellt verkligen bara vill avstå ifrån. Har ingen aning varför. Just det, vi ska se till så att vi inte är på en plats där de kan spawn-pika oss väldigt enkelt. Nej, men så... 5 seconds before insertion. Jag tror att Watch Dogs Legion kommer att vara det spel som avgör huruvida Ubisoft tar sig tillbaka på banan igen eller inte. Om Watch Dogs Legion är en flopp på grund av att det är för mycket rehash i spelet, då kan jag nästan garantera att Ubisoft kommer ta det på fel sätt. Ubisoft kommer tänka, vi bestraffas bara om vi är innovativa. Och det är inte varför. Och det är alltså, Ubisoft, när de är innovativa, då är de bra. Så ni får förstå mig rätt. Jag är lite orolig över Ubisoft samtidigt här. Men det faktum att de verkar ta sin tid med att faktiskt fixa Breakpoint, det faktum att de har försenat flera projekt för att det ska liksom funka, den sortens... fan också, jag har halkat ner lite här. Nedkämpat. Jag hade ingen rättighet att vinna den där fighten. Och inte den heller. Where is he? Jag kanske borde ladda om. Det är Clash som är sista. Clash är inte här. Friendly mission successful. Bra match till slut. Mycket bra match. Nej, men så jag tror absolut på Ubisoft att när de säger att de vill stödja Siege i under en lång tid framöver. Det tror jag faktiskt på när de säger. Därför att allting som de gör just nu kommer vara beroende av att de har någonting som kan hålla dem lite under armarna.
Och Siege är det spelet. Siege är populärt. Siege är annorlunda från det som finns på marknaden. Framförallt, Siege är jävligt, jävligt roligt.